Hej, det här blir en väldigt kort mukbang, men jag måste börja direkt. Jag äter nudlar, kryddstarka nudlar. Så vi börjar med min första fråga. Vem är din bästa tjejkompis? Och jag har ingen riktigt bäst tjejkompis. Vilma H, kanske, i min klass. Vilma Henriksson. Vem är din bästa kompis? Det har jag sagt. Sixten, Mike, Max och så är det väldigt många fler. Men det är just dem jag kommer på nu. Hur gammal är jag? Jag är 11 år. Vilken klass går du i? Jag går i 5:an. Nu måste jag äta. Och jag har fått en fråga av en kompis. Vad heter mina syskon? Och de heter Luna och Fred. Så jag har fått tre frågor av en annan kompis. Som frågar vad jag har för intressen. Kameran. Vad jag har för intressen. Och mina intressen har segla. Mina intressen är att segla. Favoritmat, det är tacos fast utan köttfärs. Och favoritfilter på Snapchat. Och det skulle jag nog säga är, det är ju standard hunden. Jag älskar hunden. Det är den bästa tycker jag. Så, ja, det är mina frågor. Jag kommer att prata lite spontant och sådär nu. Vill ni att jag gör en till mukbang? Så skriv där nere i kommentarsfältet. Och sen likea, kommentera och prenumerera. Så hörs vi nästa gång. Hej då! Ja, obs, det har varit en väldigt kort mukbang, jag vet. Men det är där att jag har väldigt bråttom, jag måste åka. Så vi hörs, hej då!